Då ska vi se här. Försöket ändras till dra tre kulor. Hur stor är sannolikheten att du bara får vita kulor när jag drar det där? Ja, då tittar vi på det här då. Vi skriver sannolikheten P här för tre vita. Så tar vi första vita här så är det ju tre av tio. Sen är det tre av 10 igen. Och sen 3 av 10. 3 gånger 3 gånger 3, det är 27. Delat med 1000. Så det sker alltså 27 gånger av 1000. Det här är ju då 2,7 procent. Eller så skriver vi det som 0,027. Men jag skulle skriva det i bråkform sådär.